Och alldeles nyss fick vi veta att Riksbanken höjer räntan från minus 0,25 till 0. Och därmed så sätter man stopp för nästan 5 år av minusränta i landet. Nu har vi istället 0% i reporänta som alltså är den viktigaste styrräntan. Och frågan är nu naturligtvis, vad innebär det här för villägare, konsumenter och andra som tjänat på minusräntan tidigare men nu alltså kanske får det lite dyrare? Och självklart också frågan vad som händer med industrin. Och för att svara på detta har vi med oss Frida Bratt som är sparekonom på Nordnet. Frida, betyder det här att bankerna kommer följa efter och höja räntorna för bolånen? De kommer att passa på att göra det åtminstone. Därför att det finns en acceptans hos hushållen, men höjer man reporäntan då blir också bolåneräntan lite högre. Men man ska säga det att hela den här epoken med minusränta har ju varit en stor kostnad för bankerna som blir nu en lättnad när man kommer upp till nollränta. Så att jag tycker egentligen kanske inte att de borde höja, men jag tror absolut att de kommer passa på att höja några punkter. Men det här är också ett mjukt räntebesked ska man komma ihåg. Så att vi ska inte vänta oss att många snabba höjningar här efter, utan nu blir det nollränta och det kommer vara det länge till. Och vad tycker du då om att det faktum att man höjer till noll just nu? Det är klart att det finns en diskussion kring tajmingen där. Därför att Sverige är ju trots allt, vi är inne i en avmattning i konjunkturen. Riksbanken har inte riktigt lyckats förklara varför man tycker att det är en bra tajming att höja nu när inflationen inte alls ligger kring 2% som ju är Riksbankens mål. Så att det finns absolut en diskussion där. Men jag tror att man gör det här just för att komma bort från kritiken mot minusräntan. För den har ju varit ganska massiv. Kronan har ju varit så svag under en väldigt lång tid. Exempelvis som en konsekvens av det här. Så att jag tror man höjer nu till nollränta och sen vilar man i det i avvaktan på var de ekonomiska förutsättningarna tar vägen. Tycker du att man ska binda sina lån innan räntan stiger mer? Nej, jag tycker inte det, för jag tror inte att räntan kommer att stiga så mycket mer. Jag tror att vi kommer få den här höjningen och sen låga bolåneräntor hur som helst under en ganska lång tid till. Så har man utrymme för några punkters högre ränta nu, som sagt, bankerna kommer säkert passa på att höja, så tycker jag fortfarande att fördelarna med att hålla rörligt överväger. Däremot så kan man ju tänka till att om man håller räntan rörlig så kan man ju passa på att sätta av lite extra då till en buffert för den tid när räntorna faktiskt kommer att stiga snabbt. Men där är vi inte nu. Så att jag tycker ju inte att man ska stressa om det. Hur stor skillnad kommer det här då att göra? Det handlar om 0,25% ökning. Hur stor skillnad kommer det göra i plånboken? Ja, man kan säga så här, har man ett lån på 3 miljoner och har en ränta då idag på 1,5%, vilket är ungefär där snittet ligger, och den räntan höjs till 1,7%, då handlar det om 500 kronor mer i månaden, 6 000 kronor per år. Så det är absolut pengar. Men om man kan mäkta med det här så tycker jag ändå som sagt att det är klokt att hålla räntan rörlig. Tror du att Riksbanken kommer att höja räntan vidare framöver? Nej, inte enligt den prognosen som ligger så kommer de ju inte göra det, utan det kommer dröja tills nästa räntehöjning. Och det där är ju lite grann att de kommer ju att avvakta och titta på den ekonomiska utvecklingen. För blir det så att vi kommer in i en recession, det är inte det man räknar med nu. Man räknar med en avmattning, en mjuklandning. Och att man ska kunna ligga kvar på en ränta på noll. Och då kommer man vila i det under en ganska lång tid. Men skulle det bli en recession, då tror jag snarare faktiskt att det ligger närmare till hands att man tvingas sänka under nästa år. Så det ligger nog närmare till hands, tror jag.